Örjan Kihlström kvalar in sin andra derbyhäst åt Daniel Redén. Nu är han först i mål med Grinsbo Rosette i andra uttagningen till Sofiero Bryggeri. Svenskt travderby. Grinsbo Rosette alltså i en stentuff slutstrid mot Global Jube. Grattis! Tack, tack. Det var ett tufft upplopp du. Ja, det var verkligen hårt. Jag trodde att Johan vann faktiskt, men ja, tydligen var vi först. Men din gör ju ett jättebra lopp. Ja, det gör han verkligen. Han fick ju göra mycket jobb själv och gjorde det jättebra. Och jag och Johan fick ju också göra mycket jobb. Så att de var bra båda hästarna. Mm. Vad säger du om Grinsbo Rosette annars? Ja, han är ju, har ju varit klart bättre när han får springa utan och hästa framför sig. Och han har börjat väl lära sig lite grann att springa bakom hästar också tycker jag. Så att det blir bättre och bättre. Men klart bäst är han ju i ledning och han går bra i dödens också. Har du kollat in två hästar i derbyt? Vad säger du om Santos Harvey? Ja, jag trodde att han skulle vinna som loppet blev faktiskt. Det gjorde jag. Så att det var väl en, han var lite sämre än jag trodde helt enkelt. Man har ju haft väldigt höga tankar om den här hästen. Så att, men ja, det är 12 dagar till finalen. Hoppas att han kan vara lite vassare då. Grattis den segern. Tack, tack. Örjan Kihlström, Daniel Redén. Grinsbo Rosette har vunnit andra uttagningen.